Jag drömmer om en isbjörn på en schackrutig väg genom Sverige. Jag drömmer om Sigmund Freud. Jag drömmer om en flygel. Nej, 2 flyglar. Nej, 2,5 flygel. Hej och välkomna. Jag är så hemskt glad att vi har lyckats få till stånd det här kultursamarbetet mellan Sverige och Gambia. Och jag är hemskt glad att så många har kommit hit just ikväll för att vara med i den här kursen Svensk folkdans. Varför valde just ni att delta i den här kursen? Jag tycker det är mycket exotiskt. Ja. Och som jag har påstått så har olika stammar olika dansritualer. Ja, kanske inte stammar precis, men det stämmer i stort. Vi har ju många sorter. Gammeltjoa, vals, polka. Jag har läst en bok om Skansen. Där står en tottempolle med blommor och ringar. Och där dansade de midsommardans. Ja, det är ringdans och det är inte så svårt. Det säger alla ni som kan det här dansen. Men jag tycker det är så mystiskt. Alla dessa ringar, är det för att blidka solgudarna? Ja, nej, det tror jag inte man kan säga. Ja, visst dansar man det alltid när det regnar ju. Ja, i och för sig, men det är inte obligatoriskt. Och så är ett folk som mumlar de här religiösa ramsor. Smågrudarna, det godaste jag vet. Ja, det är riktigt alltså att vi i viss mån gestaltar djur i våra sånger. Som alla naturfolk, en slags panteism, jag vet inte om jag skulle uttrycka det just så kanske. Och så på vintern har ni träde inomhus. Där dansar ni runt. Mormors lilla klocka skulle ut och åka. Ingen har det ont som får det. En slang går dit, en slang går ner i diket. Man besvärjar ödesgudarna in på sista färden, va? Jag vet inte om jag vågar dra så stora växlar just på det materialet. Ja, hej tomtegubbar, slå i glaset. Är det sant det här? Det är krigsdans och ni offrar grisen som ni sedan äter med levrade blod. Du tänker på svartsoppa? Svartsoppa! Så bestialisk man blir ju mörkrädd. Ja, vi kanske inte ska prata mer om det här. Nästa vecka tänkte jag att vi skulle nosa lite grann på Hambo. Hambo? Den där bombo. Jag vet inte om jag vågar komma då. Nu ska ni få träffa en person som inte talar svenska. Hon är gift och är mantalsskriven i Trelleborg, Sveriges Kairo. Hon är för övrigt från Bulgarien, turnerar världen över med Trio Bulgarka och har dessutom medverkat på Kate Bushs senaste platta. Vi har glädjen att ha henne här ikväll. Yanka Rukia. Still
jag pratar bulgariska flytande så tänkte jag att det kunde passa bra att jag pratar med dig lite också, översätter jag det för dem. Sava trebestan med norsk Jokomaka. Разбрахме се. Ардрай мадравнушки бой. Много съм щастлива. Я бъд слушки, не бе. Щастлива съм, че съм на гости в Малме и съм сред тази красива публика. Працизни боколти. Ja. Я бъд ратнико. Ундати клинко бучо вратчо коли хунда пунти пата. Няма курти ти тако на бута хути пата бати. Кулата тата мути. Щастлива съм, че участвам на този концерт с моите прекрасни колеги. Hon berättar här att i hennes hemby, där brukar de spänna fast strängar i de avskalade skelettbenarna från avlidna släktingar. Och så framför de julvisor och sånt. Och гарнати мутавуацка на вув. Искам да кажа на публиката, че съм солистка от 30 години на Българско радио и телевизия. Да, имала съм записи с Линда Ронштадт, с Хенк от Великобритания и с сестри Фърст от Великобритания. Hon berättar här att senaste turnén så var de ute och söp med Linda Ronstadt. Och hon var så bakis så de fick inställa en hel turné de hade sen i Sydamerika. Men nu så ska det här inträffa något fantastiskt för att vi ska ta fram Inge Pettersson. Och ni vet att Inge Problem heter ju Njema Problema, så det blir Njema Pettersson. Не бях пяла с всякакви инструменти, съм участвала и съм пяла на концерти, но с такъв инструмент не бях пяла, но съм радостна, че ще пея с такъв инструмент, с такъв хубав колега, който да ми акомпанира. Мерси. Благодаря. Props
Kroppsvisitering, får jag be följa med in. Ta av alla kläderna. Och ställa mot väggen så. Hur länge har ni haft det här? Ja, länge. Och det kliar. Ser det bra ut. Jag tror att jag ska skriva ut en salva så kan ni komma igen om 3 veckor. Vi ser på bagaget. Har ni knark i väskan? Vad är inte nu längre? God dag. Jag tänkte få en hudgravering utförd. Inga problem. No problem, som tysken säger. Ja. Vad ska det vara för motiv? Ja, jag hade tänkt en mus på hälen. 500 kronor. Ja, 500 kronor. Ja, för en pyttemus som man knappt ser. Det är inte alla som visar musen när de tar sig skorna. Herregud, ni är ju berusad människa. Det här är ju ett precisionsarbete. Jag kan ge rabatt. 400 kronor. Så ni är inte kloka. Det här bär man ju på sig hela livet. Ja, 300 kronor då. Men herregud, det är inte frågan om pengar nu. Tror ni verkligen att jag skulle vilja besudla min hud med era klumpiga kråkfötter? Nej, en suput är ni också. Usch! 50 kronor då. Ja, men det var billigt och bra, det tar vi. Som ni redan har räknat ut så är denna veckas yrkesman, han är tatuerare och här kommer han, Kenneth Fong! Välkommen. Tackar. Varsågod och sätt dig. Tack. Ser du har ingen mick där så att jag får försöka få fram en mick till dig. Här har du dina tatuerargrejer. Vad kostar det att bli tatuerad av dig, Kenneth? Den minsta tatueringen kostar 100 kronor. Och vad blir det då? Ja, det blir en liten nyckelpick, eller namn, eller en liten blomma. Som jag vill ha kära mor, vad skulle det kosta? Det beror på storlek. Så stort ungefär? 500-600 kronor. Ja, då tar vi bara mor. Du måste fråga, det finns inte många människor som ångrar sig och vill komma tillbaka och vill liksom få tippexa över på sig, va? Men vad gör ni då? Ja, det kan man tatuera över den med en annan tatuering. Du hittar på något på bokstäverna då som kan passa över? Nej. Mormor eller? Ja, det ska bli en lite större tatuering över den gamla. Okej, du måste berätta var du kommer från och var du har lärt dig tatuering. Jag kommer från Hongkong. Jag har lärt mig från en kinesisk tatuerare i Hongkong. Ja. Är det inte så att i vissa länder så när folk dör så tar de och klipper av huden och sen så hänger man upp det på väggen? Ja, det stämmer, ja. På museum. Så att då betraktar man tatuering mer som konst? Ja. I Sverige är det mest man mer känslan av att det är skönt och sådär som tatuerar sig. Men nu på senare tid så har väl rätt många kvinnor börjat tatuera sig? Ja, det är riktigt. Och var tatuerar de sig då? Har jag alltid undrat. Kan du gissa? Var är vanligast? Ja, de brukar tatuera sig på skinka. Ja. Kostar det extra eller? Nej. Det var samma pris där? Det blir samma pris, ja. Ja. Ja, men då tar vi mor där först. Så du menar det? Gör det ont då? Nej, det är inte så farligt. Har du själv någon tatuering? Ja, visst. Var då? På skinkan. Vad står det där då? Ja,
Ja, det har jag en lyckofisk. En lyckofisk på skinkan? Ja. Låter bra. Jag har alltid drömt om att ha en tatuering faktiskt. Men jag tänkte, det gör ju så ont. Så att jag tänkte jag kunde ha en på väskan här istället. Man kunde tatuera på väskan. Gör det ont? Nej du Kenneth. Den får du nog ta med dig. Ja. Hej på dig. Okej. Jag tror i alla fall att om jag hade tatuerat mig så hade det blivit en gul ros här vid hjärtat. Gula rosor i en brun bukett, gula rosor i en nummershår. Allting lär sig leva i skuggornas person. Gula rosor i en arbetarhand, gula rosor i en kvinnas hatt. Blomster under kudden en midsommarnatt. Gula rosor i en död mans grav, gula rosor mot en fängelsemur. Gula rosor i en sprucken vas som hoppet runnit ur. Gula rosor i en orörd äng, gula rosor i en drivhusbassäng. Allting föds i skärvor av sol såväl som regn. Tatuerad arm, gula rosor på en bruten kvist. Gula rosor mellan sidorna i en bok som någon har mist. Gula rosor i ett skärt kuvert, gula rosor kan alla få som kan överleva i skuggornas person. Nederlaget. Jag låter min kyckling lika i ugnen med ryggen uppåt mot himlen, lik de bedjande i en moské. Kom med din kniv, ropar kycklingen på tallriken med bröstet uppåt. Jag skär en vingel, upptäcker ängen jag mötte i en bok när jag var liten. Jag talar ett språk som är inte mitt. Därför förvandlas R till L när jag öppnar munnen. Därför har rån blivit ett tragiskt lån. Jag är fånge hos lån. Befria dig själv. Jag ger gång på gång ifrån mig ett högt rallare, en övning. Och ser ett gammalmodigt lok skrikande störta fram. Med denna rörelse lämna, trots sin mörda, ingenting annat än en rök som svävar och skimras i rymden. Snön faller. Ju djupare snön på hustaken, desto gladare världen.
Hörs nu en viskning så är det inte Lotta utan en blodig råtta som förmår uppenbara ett litet mörkt rum, eller rättare döden. Nu ska jag presentera the fabulous Miss Paula Watson. Woo! I really can't stay. Maybe it's cold outside. I got to go away. It's cold out there. This evening has been hoping that you drop so in. Very nice. I'll take your hand, sit just like I. My mother will start to worry. Beautiful, what's your hurry? My father will be pacing the floor. Listen to that fireplace roar. But really, I'd better scurry. What's your hurry? Or maybe just to have a drink. Put on some records and while I pour. The neighbors might think, ooh, it's bad out there. What did you put in this drink, darling? No cabs to be held out there. I wish I knew how. Your eyes are like starlets to now. break the spell. I'll take your hat. Your hair looks swell. I ought to say no, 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 sir. Mind if I move in a little closer? Well, at least I think that I'd try. Ooh, it's such a hurt, my pride. I really can't stay. Get over this so long. Oh, baby. But it's cold Hawkins is really out there tonight, darling. Miss Paula Watson here is from L.A. Now, the hip city. The hip city where you grew up. You had a piano. It used to be a very nice city, but it isn't anymore. It isn't? What's wrong with it? Too many foreigners there. You had a piano teacher once who was very cruel. Oh, she was so ever cruel. Tell me about it. She used to crack me on my knuckles, you know. If I made a mistake or something, she'd, you know. It helped? Well, I mean, I didn't like it. How would you like to be cracked on your knuckles, darling? Not tonight. Okay, not tonight, Josephine. All right. You work a lot in bars. Do you think that people in general, when they go to bars, do they have respect for you? It all depends on what bar you're working in. Tell me, what's your experience with people in Well, bars? my experience is that I usually know how to handle people if they get a little bit obnoxious, you know. I say, oh, darling, don't act like that. Be nice. You mean that helps? It helps a little bit because, you know, people come to a bar and they're a little uptight, you know, maybe they've had a bad day. And they look at me and I say, smile, honey, you're on candid camera. And they give me a big smile, you know. So it's sort of, you have to use a little psychology on people, you know. Of course, if they've had a bit too much to drink, it's very difficult to use psychology on anyone that's drinking too much. Tell me, do you believe in ghosts? Yes, I've seen ghosts. You've seen ghosts? The first time I came to Sweden, I saw a ghost. Was that Ingvar Carlsson? It was in Karlskrona, on top of the theater. There was a woman standing there with this beautiful old-fashioned 1800th century dress, you know. And she was standing there like that, like she was on camera on stage or something. And I looked out, I said, oh, a ghost. It really was. It was? It was sort of a faded thing, you know.
How about your apartment? Are there ghosts in your apartment? No. I'm the only ghost there. Because when I was over at Paula's apartment... She lives here in Malmö. Oh, don't tell them about that. Well, about the dishes rattling, Yeah. and the pots rattling, in the kitchen, and nobody's there. We were sitting in the kitchen, and suddenly, when we were eating, we hear someone coughing in the living room. Absolutely. He heard it too. And you go in there. There was nothing there. Strange. Well, strange things happen in life. Life can be strange. But it's nice. Do you know what allemansrätt is? No, but I'm ready to find out. Is this Domänverket? Ja. Hello, I want to talk to somebody in charge of this so-called allemansrätt. Allemansrätten. Yes, I want to ask you about it Wait a because... minute. Hello. Hello? My name is Larsson. Hello, Mr. Larsson. What can I help you? Well, my name is Johnson, and I am traveling around in Sweden, and I want to know what this allemansrätt is. Okay. Well, I should try to explain for you. Thank you. It's quite simple. In Sweden, you know, people may walk around in... Work around? Walk around in our forests and along our seasides and Are you lakes. talking about Swedish people? Swedish or and foreigners yes, also? of course. Yes, of course. Of course. Yeah. And what we say to tourists and to Swedes is, you are welcome out in our wild nature, and you may pick what do you call it, for to eat. Pick for to eat? Yes, in the forest you can find. You mean you can hunt everywhere? No, not hunt, but you can kill animals. No. You can take what is needed from the nature. Birds and grow. stuff? No animals at all. But what is growing on bushes and such. Leaves, you mean vegetables? Yes. So you can take vegetables from farms and from... you go in the woods? You know, where are you now? I'm now in Landskrona. In Landskrona, yes. And you're going by car? Yes, traveling up north to Helsingborg. Helsingborg, yes. Halv. Okay. Bostad. Okay. Well, as a matter of fact, you're obliged to put your tent anywhere you like, but you must not disturb the farmers. Yes. And their work on the fields and so on. Yes. We must not ride our cars close to the working farmers. Now tell me, what can we not do, if you would be specific? You may not harvest trees for building up a fire, etc. You may take what is fallen down from the trees. Apples and stuff? Yes. But I mean, if you want to put up a fire to cook some food, yes, then you may not cut trees. Okay? We cannot cut trees. We cannot. I see. You can't saw down a tree and make a little fire. No, but you may take. How can we make fire without wood? Yes. You know, usually you find parts of dead trees in the forest on the ground, and this you may take. Okay? Okay, you can use dead parts of trees. I don't want to hear no rock and roll. I don't want to hear no ballad song.
And I don't want to hear no love tune melody. But what I want you to do for me is make me a low down funky blues. Yeah. I don't want to hear no music in no minor key. Have mercy on a sexy gal like me. 'Cause all I want you to do is make me a low down funky blues. Now listen to me. Rock and roll, that's all right with me. I don't mind it. I can take it and leave it to a certain degree. And a ragtime tune sometimes will do. But right now I'm telling you, I don't need to hear no rock and roll. And no love song story has never been told. 'Cause all I want you to do for me is make me a low down funky blues. Now we're gonna play the blues, all right? To a certain degree. And a ragtime tune sometimes will do. But right now I'm telling you, I don't need no loving that I've already had. Slow down feeling, I got it so bad. All I want you to do, make me a low down funky blues. Just get yourself together and make me a low down a funky blues. And if you do that, everything is gonna be all right. Have mercy, have mercy, have mercy. Kroppsvisitering, får jag be följa med in. På alla kläderna. Upp med armarna mot väggen. Så sära på benen. Det ser bra ut. Hur länge har ni haft det här? Och sen Tyskland. Och det kliar. Tacka fan för det. Ni har ju en uggla uppstoppad i röven. Vet ni inte att de är fridlysta? Kroppsvisitering, får jag be följa med in. På alla kläderna. Upp med händerna mot väggen. Kroppsvisitation. Vad är det här? Det är en pölsa. Jaha. Passera. Ja. Och nu så är det dags för lite stand-up comedy. Ni vet säkert vad det är. Alltså det är, man står upp så här och sen är man rolig hela tiden. Det är det går ut på oss. Och jag har haft lite tur där eftersom jag är gotlänning. För ni vet, varje år då kommer ju alla politiker ner till oss va. Och sen så har de ju gratis och nästan comedy-festival för oss en hel vecka i Almedalen. Så där har man plockat upp ett och annat trick faktiskt. Men när jag var liten, då hade jag inte alls lust att hålla på med det här. Utan när jag var liten, då hade jag ett enda drömyrke. Och det är vad vi på gotländska kallar för seminar. Vet ni vad det är?
Ja, det är alltså en sån här som gör inseminationer på kor. Ja, en sån ville jag bli alltså. För de var mina hjältar alltså. Ni ska tänka, det var unga fräscha grabbar. De kom i så här fräsiga sportbilar hem till oss. Så hade de hela baksätet fullt med sperma så här va. Ja, det hade de alltså. Och sen rör de ur där va. Så tar de på sig svarta fotsida gummirockar så här. Som knäpptes bak så va. Och sen tar de på sig gummihandskar som gick upp hit alltså. Så. Sen gick de in i lagorn. Och hej och hå alltså. Ja men ni vet, de seminerade de där korna vet du. Så de står med ögonen i kors efteråt alltså. Ja jag tänkte där det ska bli min nisch alltså. Ja nu blev den så men. Det är ändå lustigt hur saker och ting går igen i ens liv va. Ni tänker på det för att några år senare då började jag köra taxi va. Och då hade man lik förbaskat till baksätet fullt med sperma där. Vad samma jobb alltså. Ja. Min brorsa, han har hittat sin nisch i livet. Han har blivit en sån här, alltså förbi den här tiden när man satt lugnt och fint och åt middag med han var. För han är så i smaret vet ni. Så han har minst en telefon i varje ficka och 6 faxar i en faxask va. Så oerhört på grej alltså. Han har nämligen startat ett företag. Och det började med att han såg när Lena Philip som Fong i tv i första gången. Kommer ni ihåg det? Melodislagerfestivalen. Då hade hon en sån här kort tröja på sig va. Och det där det säger brorsan. Och han slår till direkt alltså. Så öppnar han ett navelinstitut. Ja visst är det genialiskt va. Han har en sån studio i Stockholm. Dit kändisarna kommer och så fixar till sina navlar. Så de kan visa upp dem i tv alltså. Och då bygger de om dem med plastmassor då va. Så de blir större eller mindre då. Precis vad de vill va. Och killarna de brukar bleka håren runt omkring så här. Eller bara lägga slinga. Det är ju vilket man vill va. Så. Och sen har han då en butik till det här va. Där han säljer allt en navel behöver alltså. Ni vet smycken och parfymer och så har han uppfinner, vad ska man säga, någon slags navelfil kan man kalla det för va. För ni vet det samlas ju alltid sån här ludd och döda hudceller och sån här geggamoja liksom. Och då har han en grej som tar bort det så. Och affärerna går lysande alltså. Kändisarna står i kö på det där alltså. Och nu har han gått med i Livets Ord också så han kan tjäna mycket pengar utan att ha dåligt samvete. Ja, det är inte dum brorsan. Jag har faktiskt själv varit det. Ja, det är kanske lite intimt. Det borde man ju inte ens säga så här men... Ja, men ni vet ju hur det är va. Herrarna, de vill ju gärna dricka champagne ur naven på en och sådär va. Så att... Ja, jag har gjort om min då från en 4 till en 6. Där ska ni höra. Men det är så här att jag och min bror, vi har inte glömt vårt agrara ursprung utan tillsammans har vi knåpat ihop följande melodi som vi kallar för Melon Hand Blues. 1, 2, 3. Det sägs att maten är så farlig, att maten är så dyr. Det beror på någon som inte håller fingrarna i styr. Jag säger bort med mellan händerna. Bort med mellan händerna. Inga fingrar i maten, mellan händerna ska bort. För på purjolök och sallad och var persiliekvist är det folk och kladdar så den vissnar och blir trist. Jag säger bort med mellan händerna. Bort med mellan händerna. Inga fingrar i maten, mellan händerna ska bort. Och du som har ett växthus, ställ inte dörren på glänt. Då smiter det små fingrar in och lägger på procent. Jag säger bort med mellan händerna. Bort med mellan händerna. Inga fingrar i maten, mellan händerna ska bort. All right, take it, Jan Sigurd. Bonden sådde säden och säden växte stor. Han skördade den och skickade den till lantmännens kontor. Och lantmännen har kvarnar som maler natt och dag. De lägger mjöl i påsar efter sorter efter slag. Så köps det av grossisten, läggs upp på lager där. Sen säljer han det vidare och gör en god affär. Det hamnar i butiken, där handlar bondens fru. Ta och jävlar vad han fick med vad det kostar henne nu. Jag säger bort
är kund. Ja, hej. Jag skulle vilja beställa dalahästar i en helt annan typ av färgskala. Jaha. För att vi ska ha en utställning i New York nämligen. Och skulle vilja beställa upp ett tjogtal svarta dalahästar. Mm. Så vi kan ta en liten order. Vet du vilka storlekar du vill ha då? 30 kanske låter bra. Mm. Det är så stort du ska ha. Ja, det blir alltså, de ska ju gå hela, som man tänker hela, du vet, de går runt den här podiet, va? Mhm. Och så har vi, så står det Sverige då, va? Ser så Sweden, alltså Sweden då, va? Och så i och med att de tittar här så ska det vara en glasmonter, va? Och så ska vi ha de här, och jag ska själv måla upp ett par dukar bakom som visar bara parkeringshus, och man ser överhuvudtaget hur liksom hela amerikanska kulturen har importerats, va? Och det blir bara liksom hamburgare fast som bilar då, va, som kör stora avgasrör och moln då, va, som liksom bara vilar tungt över hela alltet, va. Och så dalahästarna står som såna här frustande hästar där vid bäcken, va. Hur många sådana skulle du ha då? Ja, jag tänkte 7 stycken någonting, så bara står och liksom frustar vid bäcken, och du vet, dalahäst som inte kan få foder, inte mat, inte vatten, ingenting, alltså det blir som en symbol över hela jävla hojten, va. Och hela jävla landets förfall bara. Det är bara jävla imperialistsörja av alltihop som bara faller ihop som en jävla smäck som har trillat ner från hatthyllan. Du hajar, va? Som en döbak jävla bluffkaka. Det låter dystert tycker jag. Det är jäkligt dystert, men det är jäkligt talande samtidigt alltså. Och jag vet inte om ni kan skicka dem i delar för man ska kunna sarga de här dalahästarna. Ta i tur dem med yxor och visa hur själva dalahästen bara lider. Hur hela Sverige bara suffokerar fullständigt inför den här jävla trycket. Och du vet, ozonlagret, det bara, man ser hur strålar bara faller ner på ryggen på de här arma dalahästarna som står där. Ledbrutna, ser ut som ett gäng kameler fullständigt. Skandinaviska kameler, va? Fast som är då dalahästar. En bild av Sverige idag. Är det så illa tycker du? Ja, på något sätt är det. Det är så jäkla övertrakasserat alla våra livskonton. Det är som ett checkhäfte som är sönderrivet, som ligger utspridda för vinden i en park. Med löv, fjolårets löv till och med. Det är för jäkligt alltså. Och här bor människor. Tror att de går runt i paradisisk sommartillvaro, njuter av solen, badar i förgiftade vatten. Och jag vill att hästarna ska komma mot besökaren. Du vet, som i bläcktrumman med ålarna ur nostrilerna på hästens nos. Det ska vara döda hästar som galopperar över svenska flaggan rakt mot besökaren. Och herregud, de kommer göra ett sånt enormt intryck alltså. Åh gud. Ja. Vad heter du? Jag heter Bengt Dahl. Jag är konstnär. Jag kommer aldrig ur det här. Jag har såna visioner. Det stämmer aldrig, men ändå på något sätt stämmer det. Hajar. Och jävla folk, du vet, de vill ha såna här höftledsoperationer gjorda. Man tar till och med dalahästar med såna här kulor. Man ser hur de lider av att inte få såna här höftledsoperationer gjorda. De står i kö. Dalahästar i kö framför ett gigantiskt sjukhus. Va? Det är väl Sverige ett nödskott. Bara få tag på taxi är omöjligt på helgen, va? Dalahästar vid taxistolpen utan telefon. Den är avriven. De står med sladden i handen. Och politikerna, de står som den här jävla dalahästar i skymundan, vet du. Med armarna eller såna här hovarna i kors, vet du. Och stirrar på de här små stackars dalahästarna som vill in på dagis. De får inte, för det här är fullt. Det är för jäkligt. Åh, vilket jävla land vi lever i nu. Ja, det gör vi. This is a perfect place
for you and I can reach out and touch your face before I say goodbye. This is a perfect place for love to die. No one will be watching us if we have to cry. I'm sitting here waiting, for night and days, repeating all the painful words, those I have to say. Then I see you coming, smiling through the door. Suddenly I realize I have no courage anymore to say goodbye. This is a perfect place for me and you. Well, this is a perfect place to break a heart in two. Beckett outdoor cafe, repeating all the painful words, those I have to say. And I see you, that smile on your face. Suddenly I realize I just can't stand this place. This is a perfect place, so beautiful and calm. I can hear the birds from here when I hold you in my arms. This is a perfect place for you and I. We could have started here instead. I say goodbye.